Det kan være en god idé for nogen, men det betaler sig ikke for en forretning som vores. Vores omkostninger er alt for store ved at holde söndagsåben, ligesom det også er i Helsingborg City. Vad tycker du om att man har släppt den danska lagen så att butiken nu får söndagsöppet? Ja, både och. Jag tycker det är okej. Vi kan handla liksom man kan i Sverige. Man kan handla när man kanske har lust. Det är lite lättare också att gå ut och handla. Men det som är problemet är att det är inte alla som kommer att ha öppet. Och det här verkar stämma. Flera butiksägare som vi talat med i Helsingörs centrum tycker inte att det är någon idé för dem att ha söndagsöppet. Det finns inte tillräckligt med kunder och det skulle inte vara lönsamt, menar de. I klädesbutiken Lövström får framtiden utvisa om de kommer att ha söndagsöppet. De andra butiker gör det i byn, vill vi ju selvfølgelig också hålla öppet i byn, men det är inte någon där har givet udsagn om att det blir från den nästa månad eller något som. De som kan tjäna på att denna lag avskaffas är de stora matkedjorna. Kommer til at omsætte for mere ved hjælp af søndagen. Lige nu er det sådan i Danmark, at søndagen faktisk er en af de mindre dage på ugen. Så vi regner med, at vi i løbet af måske 5 til 10 år oplever det, I har oplevet i Sverige også, at søndagen bliver den helt store familjedag, hvor man tager ud og handler. Tror du att det blir fler svenskar som kommer komma handla när det är öppet hos er varje söndag? Ja, jeg håber på det. Det her meget klare signal nu, der er, at vi i Kvickly og andre store supermarkedskæder har åbent hver søndag, gør, at man kan være sikker på, at når man tager færgen herover, så kan man også komme til at handle. För oss som är här på lite semester så passar det ju alldeles utomordentligt att kunna gå runt och som vi är nu då i en affär att få titta lite grann. Det låter ju härligt, speciellt om man är turist och kanske bara kan komma hit över en helg, så är det ju alldeles superligt att det faktiskt är öppet och man kan slänka in och shoppa lite. Jamen, jeg synes, det er fint. Som travl børnefamilie, så er det jo med til at give en ekstra dag at handle i.